Ursäkta mig. Tror du jag blir fattig nu när jag inte är gift med Paul Anka längre? Tror du inte jag kan köpa min egen köttfärs? Nej, nej. Alltså, detta här har nog att göra bara för att vara hygglig. Ah, Hollywood-treatment. Det gillar jag. I Sverige får jag ingenting extra. Så det här tycker jag. Nu känner jag mig hemma. Alltså, alla får detta här. Alla? Han också? Ja. Jag trodde det var Hollywood-treatment och det är bara jag som ska ha det. Åh, trött jag blev. Är det ingen doorman här? Jag ska komma ut härifrån. Åh! Köper du en bestämd vara får du med en annan på köpet och det gäller alla. Smil, du har gjort en god deal.